igen. Det första priset vi ska dela ut ikväll är årets berättare. Och här är de nominerade. Det var en jättestor utmaning genom hela projektet att behålla den tilliten och få dem att liksom, att de inte kände att de behövde prestera någonting eller liksom vara på något speciellt sätt, utan att vi verkligen var intresserade av att följa dem i deras vardagliga liv. Det som är journalistikens plikt, att berätta berättelserna, ge nyanserna, inte gå i fallgroparna av det svartvita, det lättuggade, det snabbsmälta. Och sen såg vi, där fanns hela den här repertoaren som finns även bland oss. Så jag tror att jag och vi tillsammans faktiskt kan vara stolta. Även om vi går ut som förlorare ifrån det här, så tycker jag faktiskt att vi har vunnit en liten seger i en tid av stereotyper och polarisering. Det är så stort det här. Jag måste liksom nypa mig i armen. Jag fattar inte att det är sant. Det är svåra saker. Det handlar om mig själv. Man vänder ut och in på sig själv och gräver i saker som man har begravt djupt inom sig. Det är klart att det var skrämmande. Jag har ju det här närvar, hur, i ryggmärgen. Det är ju så jag ska rapportera. Det är ju det jag har lärt mig, det är det jag gör varje dag. Det var svårt att bryta det. Det var svårt att gå in i den här bubblan. Men när jag väl hade gjort det och hittat den här formen, då bara välde det fram. När vi kedjar fast en cykel och ser vad som händer om en vit kille eller en svart kille ger sig på det där låset. Hur tolkar folk det? Tror man att han stjäl cykeln eller att han har tappat nyckeln? Jag var ju då med och kastade människorna, satt upp experimentet, stod bakom kameran och tänkte när Ahmed går ner som är svart, gud vad han ser kriminell ut. Och då får man ju sån här, okej, det gäller mig också. Till exempel gjorde vi ett inslag från Trollhättan som var märkligt på ett sätt. För vi ville skydda vardagsrasismen där. Det var innan det fruktansvärda skoldådet. Och då gick vi runt och pratade folk generellt med dem om vardagsrasism och vad de hörde, och de tyckte det hade förvärrats. Sen har vi allt materialet, och när vi ska sätta oss och klippa, då mördas de här människorna på skolan kronan. Och det märkliga var att vi fick gå tillbaka och titta i materialet. Fanns det någonting som talade om det som sen skulle hända? Och otäckt nog fanns det ju mycket tecken där redan. Det krockar ju väldigt mycket med ens självbild att vara den här duktiga, prisbelönt medborgarrättskämpen och kämpa för allas lika värde och få pris av FN-förbundet för jobb och för mänskliga rättigheter. Och samtidigt så är man väldigt rasistisk. Och på andra sidan, vem är jag att inte vara det? Vem är jag att inte påverkas av min omgivning, av mitt samhälle, av den litteratur vi läser, den media som omger oss, de människorna alltihopa? Det visar att det spelar inte så himla stor roll om man själv är tillhör den gruppen som är utsatt för vissa av fördomarna eller diskrimineringen. Man är lika benägen att själv falla in i de mönstren ändå. Vi ska presentera motiveringarna för årets berättare. Jag heter Randi Mossige-Norheim och jobbar på Sveriges Radio. Nominerade är Lisa Jarenskog och Alexandra Pascalido, SVT, för Vi kallas tiggare. Med motiveringen, för att de med värme och unik närvaro skildrar både hopplöshet och hopp hos människor vi oftast bara går förbi. Jag heter Jan Gradvall och är frilansjournalist. Nominerad är Negra Efendic för Jag var precis som du. Med motiveringen, för att hon med sin reportagebok återvände till sin egen flykt och med osentimental blick skildrar krigets spår hos ett barn samtidigt som hon ger liv åt människorna bakom nyhetstelegrammen. Jag heter Sheila Andeljen och är från Sveriges Radio. Nominerad är Soran Ismail, Lena Laurén och Jonas Deken Magnusson, SVT. För Absolut svensk, med motiveringen
för ett tv-reportage som genom uppriktigt sökande och prövande till sist tvingar oss alla att få syn på mekanismerna bakom vår svenska vardagsrasism. Får jag nu be Jonas Bonnier och jurygruppens ordförande Sofia Wadensjö Carena komma upp på scen för att avslöja vinnaren i kategorin Årets berättare. Välkomna också våra fyra fanfartrumpetare från Livgardets dragonmusikkår. Är det 50 år så är det 50 år, eller hur? Vinnare i kategorin Årets berättare är Negra Efendic. Negra, hej. Ja, hur lyder frågan? Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Det känns helt overkligt. Och det första jag vill göra, för att jag vet att min mamma tittar på det här live. Mamma på bedelism och mamma vi vann. Du kom hit till Sverige som barn. Du och din familj, din mamma och din pappa flydde från krigets Bosnien. Ni hade ingenting. Ni förlorade allt och kom hit som flyktingar. Precis. Idag står du här och vinner stora journalistpriser för att du skriver bok om ditt liv. Mm. Det går. Det går. Det går. Hade du kunnat föreställa dig att det skulle bli så? Nej, verkligen inte. Men jag har också haft väldigt, väldigt mycket hjälp. Man tog sig an mig på Borås tidning när jag inte kunde sätta ihop en mening ordentligt. Det var många kollegor som stöttade mig i min karriär och hjälpte mig. Lärde mig skriva ingresser, lärde mig hur man gör. Tog med mig till kommunen, tog med mig till landstinget och visade. Det är jag evigt tacksam för. Du... Din mamma tittar. Ja. Vad tror du hon tänker? Jag tror att hon är väldigt, väldigt glad. Hon var väldigt nervös innan vi skulle gå hit, så hon ställde sig vid spisen och började laga mat helt plötsligt. Och vi ska fira sen. Det är klart ni ska. Boken heter Jag var precis som du. Vad syftar det på? Jag tror att... Vi människor är väldigt lika. Oavsett var vi kommer ifrån så delar vi erfarenheter och vi kan känna igen oss i varandra. Och för mig, det här, det betyder att jag är precis som ni nu. Vet du hur mycket pengar du får nu? Ja, hur mycket stod det? 100 lök. Nej, jättemycket. Vad blir det? Vad gör du med dem? Ingen aning. Nej. Vi får se. Stort grattis. Tack. Nej, definitivt. Mm.